en kort återkoppling till den första delen i den här serien. Och i den första delen så beskrev jag ju bland annat om att själv så hade jag personligen lite problem att jag hade väldigt många bra länkar och de var samlade på massa olika typer av webbläsare och dessutom så var de, fanns de på olika typer av enheter. Så att det var lite rörigt för mig att hitta rätt och försöka få en struktur i min personliga lärmiljö. Och bland annat så var det ju de här nackdelarna med att det var svårt att överblicka. Det var svårt att hitta. Och det fanns flera bra saker fast de fanns på olika ställen helt enkelt och i olika enheter. Och i det andra videoklippet så tittade jag på en sån typ av applikation som skulle kunna fungera bra faktiskt. Och det jag upptäckte då är att min förbättrade PLE, som jag hoppas ska bli förbättrad i alla fall, det är att alla de grejerna som jag försökte nå när jag skulle lära mig saker och ting, det kunde jag samla under ett och samma tak i Cymbalo. Och inte nog med det, det blev faktiskt betydligt lättare att kunna sprida de här idéerna och dela med mig det till andra runt om i världen också. De direkta fördelarna som jag hittade med det här var att det var en plats för alla resurser. Om man nu kan få alla resurser på en och samma plats. Men i alla fall, och det jag tyckte det var lättillgängligt i mobila enheter. Och framförallt så var det lättare att dela med sig. Personligen så kommer jag inte ifrån det här att jag måste logga in i flera olika system för att komma åt saker eftersom det är min roll som lärare. Jag når så att säga inte en inloggningsmetod i allting i nuläget. Det finns ingen så kallad single sign-on-lösning för allting. Och det kanske det aldrig kommer att finnas heller. Utan jag får helt enkelt skriva ner mina lösenord och ha dem till varje ställe så att jag hittar och kommer in. Min mindmap här skulle jag kunna dela med mig via knappen Share. Och dessutom så skulle jag kunna exportera den i en rad olika format som är behändiga för det jag ska göra. Bland annat som en PowerPoint-presentation. Just Xmind är ett typ av program där man kan göra mindmaps. Titta gärna mer på det om du känner att det hjälper dig att strukturera upp tillvaron också.